Tidigare i år så besökte jag 8 bönder runt om i Sverige. Hej Erik. Alla ville de ge kärleken en extra skjuts på vägen. Oj, hej. Jag längtar efter att ha någon att älska och ha en vardag tillsammans. Då uppmanades ni tittare att skicka kärleksbrev och nu är det dags för mig att dela ut dem. Oj, oj, oj. Jag har aldrig fått ett kärleksbrev i hela mitt liv innan. Det är helt fantastiskt. Det är jättekul att få komplimanger. Jag tror att det kan bli jätteroligt och att jag har chans att komma i kontakt med människor som jag aldrig hade haft en chans att träffa. Jag hoppas ju att min sexiga bondmora finns i den här högen med brev. Och så får det bli något barn till nästa sommar. Ikväll kommer jag att besöka de 8 bönderna igen. Men det är bara 4 av dem som vi kommer att följa i sommarens stora kärleksäventyr. Vanligtvis så tycker jag att det är vansinnigt tråkigt att behöva vänta på någonting. Men just idag så skulle jag kunna vänta hur länge som helst. Det jag väntar på är nämligen alla kärleksbrev till våra härliga bönder. Och just i år så har jag fått höra att brevskörden är rekordstor. Det ska bli väldigt spännande att se om det faktiskt stämmer. Där är du, hej! Hey. Som jag har längtat. Men dig känner jag igen. Ja, jag såg förra året. Kärt återseende får jag säga. Har du några brev till mig? Jajamensan, har jag massor. Titta, det är verkligen... Det är mer än förra året. Jajamensan, mycket som helst. Men herregud vad tungt. Tack så mycket. Tack, tack. Det här är så underbart. Vad glad jag blir när jag ser alla de här breven. Det här är beviset för att ni, precis som våra bönder, längtar efter kärlek och någon att älska. Wow. Ska vi slänga in de här?